Här är en till från honom. Nej, det räcker med två. Bra, då löste du det. Idag blir det krig, jag bara. Nej, jag... Du sa att det stenar på de jävla norskarna. Bara på sig fyra snack också då. Fixar vi det, killen? Jag menar, vi har ju fan Stallone i mål. Vad fan är Norge ibland? Stallone. Kolla, det är jävla muskler. Vad är det? Jag vet inte.